På ungefär 3 minuter kommer jag försöka förklara vad feodalism var för någonting, är för någonting. Vi börjar med att Frankrikes president idag 2016 kan ta upp sin mobiltelefon och komma åt i stort sett vilken person som helst som man har numret till. Det var lite svårare att göra sådär på 700-talet och 800-talet. Istället för att kunna styra ett land som idag från huvudstaden med en mobiltelefon, internet och sånt där, så var det lite svårare att styra ett område eller ett land under Karl den Stores tid, det vill säga 700-talet, 800-talet. För att kunna styra sitt område, Frankerriket, så behövde alltså Karl den Store ha ett system som han kunde styra landet via. Och då blev det helt enkelt så här att högst upp finns Karl den Store. Under Karl den Store har han i olika län i landet en person som han litar på som kallas för storvasall. Och var området tillräckligt stort så kunde det behövas undervasaller till den storvasallen. Och vad en vasall är egentligen, det är en person som styr området med kungens nåde, eller alltså som kungen skulle ha styrt om han hade varit där, men nu är han inte där, så nu är det jag som styr för jag är vasall. Så.